Det kanske är någon minut kvar till klockan sex, men om det bara är jag som pratar så gör det ju inget om vi börjar tidigare. Huvudsaken är att ni inte börjar spela för en klockan sex. Jag har det stora nöjet att få säga välkomna hit. Och jag gör det då som representant för Lekebergs revysällskap och Sparbanksbörsen, som denna dag med anledning av den här lilla fyrkantiga saken, den CD-skiva som Anders och Leif, det här får vi säkert höra mer om sen, är upphovsmän till. Och som ni ska få höra exempel från och höra en hel del annat idag. Men eftersom Anders är en mångårig medlem i revysällskapet, har varit med sedan vi startade för över 20 år sedan, och du har ju även några av sångarna som är vana att stå på scenen här, så tyckte vi att det var självklart att låta dem få använda vår lokal till den här releasen, även om det är ett tag sedan ni releasade den. Jättekul ska det bli, och ännu roligare tycker jag att det är när man står här och ni kommer, och jag har sett säkert 10 personer som var här igår kväll. Det tycker jag är en riktigt, riktigt extra bonus för oss som jobbar här. Baren är laddad, det finns korv och bröd, fika, öl och vin och så vidare. Och det kommer att bli en paus i programmet. Och den här skivan, den finns till försäljning där ute vid entrédisken. Så på något vis, det är ju lättare för mig att säga det som inte liksom, ja, har gett ut den. Det är klart ni ska köpa en skiva om ni inte har gjort den. Nu har ni kommit in gratis här. Den kostar 100 spänn. Hörrni, varmt välkomna hit och kör så det ryker. Säger jag också. Tack så mycket Gunilla för att vi fick komma hit. Den här kvällen är alltså för att vi vill presentera vår skiva. Men vi kommer inte att göra det förrän efter pausen. Innan pausen ska vi presentera de
sångare som medverkar på skivan och kommer att sjunga lite äldre material. Men det ni hörde nu först var en låt som heter Sign med Andreas Bjurström på gitarr som solist. Ni hörde också på bas Stefan Månsson. Och bakom klaviaturerna har vi Anders Ekstrand. Själv heter jag Leif Ekström och tänker sätta mig bakom trummor om en stund igen. Och nu ska ni alltså först få höra två gamla godingar. Det blir All of Me och There Will Never Be Another You. Och den som framför dem är Gösta Lötvars. This is our last dance together. Tonight soon will be long ago. And in our moments of parting, this is all I want you to know. Other nights like this, and I'll be standing here with someone new. There will be other songs to sing, another fall, another spring. Never be another you. There will be other lips
that I may kiss. But they won't thrill me like yours used to do. Yes, I may dream a million dreams, but how can they come true if there will never ever be another you? Jaha, hej Eva. Hej. Nu får jag prata lite grann också. Det är fantastiskt. Vi har ett gäng av våra favoritsångare och sångerskor med oss idag. Och de har lite vid det första sättet valt låtar själva som de tycker väldigt mycket om. Och Eva, du har valt en samba som vi kommer spela som bossa. Ja. Ja, en brasiliansk sak som heter Summer Samba. Och sen riktig svängare. Riktigt svängar, Almost Like Being In Love. Och vilken vill du börja med? Ja, vi tar väl Summer Samba. Det passar Summer Samba. Ja. Okej. Okay. Ja. Kul med så mycket folk. Blir det bättre? Someone to hold me tight, that will be very nice. Someone to love me right, that will be very nice. Someone to understand each little dream in me. Someone to take my hand and be a team with me. So nice, that would be nice if one day I find someone to take my hand and samba through life with me. Someone to cling to me, stay with me right or wrong. Someone to sing to me a little samba song. Someone to take my heart and be my heart for me. Someone who's ready to give love a start with me. So nice, that would be nice. I could see you and me, I could see that would be nice. Mm-hmm.
cling to me, stay with me, right or wrong. Someone to sing to me a little summer song. Someone to take my heart and give his heart to me. Someone who's ready to give love a start with me. So nice, that would be nice. I could see you and me, that would be nice. Someone to hold me tight, that would be very nice. Someone to love me right, that would be very nice. Someone to understand each little dream in me. Someone to take my hand and be a team with me. So nice, that would be nice if one day I find someone to take my heart and samba through life with me. Someone to cling to me, stay with me, right or wrong. Someone to sing to me a little summer song. Someone to take my heart and give his heart to me. Someone who's ready to give love a start with me. Oh yes, that would be nice. Should it be you and me, I could see that would be nice. Ja, då kör vi på nästa då. What a day this has been. What a rare mood I'm in. Well, it's almost like being in love. I was falling, I could swear I was falling.
så det är jag igen som ska presentera. Och en ännu favorit, Märta Nilsson, en applåd. Yes, yes. Och Märta, du ska sjunga en Céline Dion, eller hur? Det är det som hon har gjort den. Och den heter How Does a Moment Last Forever? Så är det denna långa titel. Jag brukar säga fel. Okej. Okay. Ja. Long.
Märta, nu ska ni höra en bluesig låt. Plats på scen för Rod Consby. A fool.
Tack ska du. Är det Elisabeth, en stor applåd? Ja, precis. Och du kommer med två körtjejer också. Ja, det gör jag. Ja. Jag pratar i den här, eller den här är min. Va? Jag har ingen mic. Är din mic? Jag har tagit med mig mina favoriter. Mina favoriter. Det tror... Mor och dotter Ekström. Det trodde jag var din favorit. Presenterar du vad du ska sjunga? Ja, det ska jag göra. Jag ska försöka få lite i ordningen först bara. Jo, på 90-talet, 1990-talet, så hade jag en stor favorit. Det är då Louise Hofsten. Och hon gjorde några album där på 90-talet som var fantastiskt bra. Som jag inte kan glömma. Och vi har valt en sång ifrån ett album som heter Rhythm and Blonde. Och låten heter Never Gonna Be Your Lady. I'm not.
never gonna be your lady. I'm not the fool you think I am. Never gonna be your lady. Never be your lady. Nu blir alltså en stunds paus medan vi gör om lite grann på scenen. Och då finns det chans att köpa skivan där nere. Vi ses strax igen. Så hörde Anders Ekstrand av sig till mig och sa att han ville göra en skiva. Hur tänkte du då, Anders? Ja, jag tänkte så här att vi har ju hållit på, du och jag, och gjort mycket musik tillsammans. Eller jag har gjort musik och du gjort texterna. Och mycket av det där har ju hamnat i en byrålåda bara, eller ja, skolåda och sånt där. Men jag tänkte att det kunde vara kul att dokumentera det på något vettigt sätt. Så jag tänkte så här att ja, vi gör en CD. Och nu för tiden är det ju så smidigt så att all musik faktiskt som ni hör på den här CD:n, det har jag gjort hemma i vid mina datorer och syntar. Och sen hade jag turen att träffa Stefan Månsson, hans den basisten vet som. Så han fick dem, ja, han fick dem med bakgrunderna hem till sig och så mixade han ihop dem som var jättesnygga. Och sen plockade vi en sångare i taget som fick lägga på sången helt enkelt. Och så gjorde vi CD:n klar. Och så hade vi sån tur så att vi fick med alla sångarna som är med på CD:n utom en idag. Och den som inte är med ska du presentera sen. Ja. Så har vi faktiskt gjort. Och sen resultatet är det som ni får absolut så många ni vill köpa som ligger där ute vid dungeon. Men Anders, nu finns det inget band här. Ska vi bara spela skivan eller hur blir det nu då? Nej, ja, nu ska vi inte bara spela skivan utan Dag, han har ju fått alla de här bakgrunderna till skivan av mig. Så han har dem där uppe på sig. Så nu kommer vi ta en låt i taget och så en sångare i taget. Och sen kommer det låta ungefär som på skivan. Det blir alltså musik i bakgrunden från Dag där uppe men sångarna sjunger live. Ja, vad bra. Och den första som vi ska få höra är Gösta igen. Gösta, en applåd för Gösta. Gösta kommer att sjunga en låt som heter Gammaldags. Den har jag skrivit texten till. Det handlar om att en del av oss hänger inte riktigt med alla moderniteter som är nu för tiden. Men vi kanske kan klara oss ändå. Du är klar? Yes. Maestro.
lite gammaldags. Finns ej på Facebook alls. Riktigt gammaldags. Gillar att dansa vals. Ett litet mål i solnedgången som får en rosa ton är bara vackert, inget där man spar information. Jag är gammaldags, tål nog att skrattas åt. Riktigt gammaldags, diggar en jazzel. Inte han gammaldags just det, eller hur? Nej då. Men det med hiphop och rappen, där håller jag med. Det gillar inte jag heller. Nu är det Elisabeth som ska sjunga om champagne och knäckebröd. Egentligen skulle man kunna ha det. Men texten handlar om att tillvaron är inte alltid bara champagne, eller hur? Utan det är lite tråkigt knäckebröd ibland också. Men i slutändan så kan det vara ganska bra med tråkigt knäckebröd. Visst är det så i texten här? Ja, och det här är en liten svängig låt. Ja, och jag ska nämna också att texten här har en tjej som heter Tina Linde skrivit nerifrån Linköping. Men musiken har gjort. Varsågod Elisabeth. Tack.
ju vara just så, och när jag ser på dig ännu ganska stilig, jag tror vi är ett vackert par ändå. Det går upp och det går ner, ibland och knäckebröd. Tycker du är mest champagne, ja. Nu är det Gösta igen. Och han ska sjunga en låt. Ni vet, när det är höst och vinter, då skulle jag vilja göra så de här björnarna går i det och slippa de här tråkiga, mörka tiden. Men sen kommer den här våren. Och när det är varmt och skönt, och den första värmen. Och när man riktigt känner solen och man hör kanske så småningom lite humlor och lite sånt där. Då satt jag hemma en dag, vi bor ute i Nalavid där vi bor, och så satt jag i solen. Och så bara klickade till det huvudet lite grann så här. Det här är ju, världen är ju liksom förtrollad, tänkte jag. Och världen är liksom förtrollad, det vart ju en titel till en sång. Så det vart en liten vårsång här som är en hyllning till våren. Gösta sjunger, världen är liksom förtrollad. Liksom förtrollad, ljuset är underbart skönt, marken är blåsigt blå och grönt skön. Ljuset som
vi länge saknat och vi ser ännu en vår. Världen är ju liksom förtrollad, växt till liv igen. Skymning som sig sakta fördelar det ljus av dag som finns kvar. Och av de toner fåglarna spelar får man glada och avlägsna svar. Världen är liksom förtrollad, ljuset är underbart skönt. Marken är blåsigt blå och grönt skönt. Vår frisk luft som källfriskt vatten mot vår hud smeker så skönt. Fjolårsgräs prasslar lätt i snåren. Fjärilar i solen strålar. Nu ska vi se om vi har Eva. Ja, hon kan jag komma ihåg. Nu hörde Eva ska sjunga någonting som heter Den ultimata sommarsången. Och tjejen som heter Agneta heter hon som har skrivit texten. Hon har lyckats på, ja, jag tror låten tar väl en och en halv minut ungefär. Hon har fått med allting som brukar rymmas i en sommarsång. Visst är det så, Eva? Ja, jajamän. Ja. Det är dragspel och det är sol och det är svader och det är ligga på gräset i rygg och det är midsommarafton och det är gök och det är nätter som aldrig blir riktigt av och det är bada i gömmet hav och går om det visar du hört förut och så vidare. Ja. Är du beredd? Ja, det hoppas jag. Strålande solsken mest varje dag. Doft av syren i person. Dragspelsmusik lagom långt
hon nykokt potatis och sill. Solblekt hår och så en brun bränd kind, seglan på rönskvärd vind. Svalor och så ganska många mygg ligga i gräset på rygg. Igen. Märta ska sjunga en sång som heter Du kan. Den handlar om att tro på sig själv. Om det är så att någon av er tycker att den där har hört förut, så kan det vara så att den har förekommit i två olika revyuppsättningar på den här scenen. Men den här gången är det Märta som sjunger. Yeah.
Så där, då är det jag igen. Och då är det Eva som kommer här nu. Och Eva ska sjunga någonting som heter Väv dina drömmar. Som, ja, jag var pappa till all musik och delar av texten ska jag säga också, stora delar. Så det är hon, Tina Linde, som har varit med på törn här också från början, men sen har jag gjort det. Och vad handlar texten om, Eva? Berätta lite om den här texten. Ja, det är en jättefin text som jag tycker att det är en kärleksförklaring, ja, till en det. Person. Mm. Ja. Så, ska vi ta den? Ja. Lite jazz och lite annat. Och nu hör det väl då till avdelningen lite annat, för nu ska det bli blues. Vi har skrivit en blues, Anders och jag. Och vem är mest lämpad att sjunga det, om inte Rod? Bluesen heter Lite blues var natt. Ja, tack, tack. Jag är lite lång. Så där. Nu ska vi se om man kan läsa det här också. Det går nog bra, tror jag. Jag klarar mig förutan dig. Ja, det går så bra. Jag klarar mig förutan dig. Ja, det går så bra. Jag går långa promenader, läser böcker varje dag. Men det blir lite blusvar. Jag brukar ofta tänka att allt är grönt. Jag brukar ofta tänka att allt är grönt. Men när jag vaknar, hör jag upp. Jag är
sedan om det jag drömt. Att det om det jag drömt. Alla likar mig. Vad finns på Facebook? Jag behöver inte dig. Brukar ofta tänka att appen är glömt. Brukar ofta tänka att appen är glömt. Sen på morgonen vaknar upp. Är det om det jag drömt? Är om det jag drömt? Jag klarar mig förutan dig. Ja, det går så bra. Jag sa, jag klarar mig förutan dig. Ja, det går så bra. Gått långa promenader, läser böcker varje dag. Gått långa promenader, läser böcker varje dag. Lite blues var natt. Tack. Då ska vi se Märta igen nu då. Där kommer Märta. Nu blir det en ballad, en ballad. Jättefint, jag mår ju jättebra. Jag hittade en titel och utav den titeln var det då en text. The stars are silent tonight. Men stjärnor brukar ju egentligen alltid vara tysta, eller hur? Men så var det i alla fall. Och så var det en liten kärleksballad av det här. Varsågod Märta. Remember how you used to show
Tack, Märta. Nu har ni hört fem av sångarna på skivan. Det finns faktiskt en sjätte sångerska också. Hon heter Ulla Westlund. Och det var så att för 30 år sedan, tror jag, Anders. För 30 år sedan så spelade vi in några låtar med Ulla. Men det blev aldrig något mer av det där. Men vi tyckte att hon sjöng så bra så att vi plockade fram två stycken. Och de finns också med på skivan. Men Ulla inte här kan sjunga då, för att hon var 18 år när hon gjorde den här inspelningen åt oss. Sen dess har hon flyttat till USA och gjort karriär som operasångerska. Så att man får förstå att hon inte kunde komma hit. Men vi kanske får se henne på bild. Det egentligen har vi spelat de melodier. Det finns ju mer på skivan, men vi har spelat nu det som vi ville visa upp för er. Men vi har gjort en liten final. Men till det behöver vi då ha upp bandet igen och alla sångarna. Så att här är vår avslutning. En final. Alla, plats för alla på scenen. Det känns hedrande, tycker jag. Och sen så måste jag väl ändå påpeka att Ulla Westlund har ju varit på Sparbanksbörsen och sjungit. Det är inte så många år sedan när vi hade guldsponsorkväll och du, Anders, fick hit henne. Nej, inte guld, vi hade guldkväll, så var det. Med Meta Ros. Och Ulla, och hon var jätterolig. Hon hade spelat revy i sin ungdom. Ja, det var ett sidospår. Så fantastiskt att kunna få uppleva en sån här sak en helt vanlig söndagkväll i Fjugesta. Ett stort tack för ert initiativ och för de otroligt skickliga musiker och sångare som ni har tagit hit och bjudit på. Jättestort tack. Ni är välkomna tillbaka när ni än vill. Och vi tackar för att få vara här också. Ja. Och vi tackar Dag där uppe som sköt i ljudet. Ja. Och jag kan naturligtvis inte låta bli då att säga, kom tillbaka, kära publik. Gör som Birgitta och Lasse Palmqvist, gå hit tre gånger i veckan. Ja. Det är tredje gången den här veckan som de är här. Applådera dem. Jag har ju lagt ut små flyers här, ni ser vad som händer framöver. Och har ni inte tillräckligt många där så finns det på andra ställen också. Ja, skivan sen. Skivan. Men det har jag ju sagt flera gånger, det är klart att ni ska köpa en skiva. Tack för ikväll. Hej då.